Nej, men god dag och hej på dig! Hjärtligt välkomna till kursintrot för avancerad webbutveckling med HTML och CSS. Jag heter Christian och tillsammans med min kära kollega Patrik så kommer vi att göra vårt absolut bästa för att du ska ha en nice stund på den här kursen. Jag tror att ni har träffat både mig och Patrik tidigare. De absolut flesta av er har i alla fall träffat oss tidigare och då antagligen bland annat i en kurs som heter webbutveckling med HTML och CSS. Den här heter ju avancerad webbutveckling med HTML och CSS. Så som namnet kanske antyder så är det här då en vidare fördjupning och en liten fortsättning på kursen webbutveckling med HTML och CSS. Den här kursen, den breddar det vi lärde oss i webbutveckling med HTML och CSS, så den går på bredden och vi lär oss mer saker. Och dessutom går den på djupet också så att vi lär oss mer ingående om de sakerna som var med i webbutveckling med HTML och CSS. I den här avancerad webbutveckling med HTML och CSS. I den här kursen så ska ni kunna förbättra er rent själva som utvecklare så att ni på ett bättre sätt kan utveckla webbsidor. Det är den ena grejen som blir outcomen från den här kursen. Den andra grejen är att ni ska göra bättre webbplatser. De webbplatserna ni gör, de blir mer optimerade. De går snabbare att ladda och sådär. Så optimering är ett ganska stort ledord i den här kursen. Man kan ju optimera många olika saker såklart. Och nu när vi håller på med webbsidor så kommer vi att lära oss hur vi optimerar processen för att ta fram en sida och optimera det som faktiskt kommer ut. Det vill säga optimera typsnitt och bilder och koden i sig och så vidare. Ska snabba upp processen med att ta fram en webbsida på det stora hela kan vi säga. För att göra det här så behöver vi ju såklart lära oss en hel del olika saker. Vi kommer att lära oss till exempel om olika CSS-ramverk. Vi kommer att lära oss om HTML-ramverk. Vi kommer att preprocessa och så vidare. Massa buzzwords kastar jag ut här. Hux lux bara. Vi kommer att lära oss lite grann om sådana saker för att på ett effektivare sätt kunna göra snabbare och bättre webbplatser helt sonika. Det är det som är poängen med den här kursen. I kursen så har vi 5 stycken moduler totalt. 2 examinationsuppgifter. De första 3 modulerna är kopplade till den första examinationsuppgiften. Så de första 3 modulerna som då handlar om en introduktion till webboptimering. Vad ska vi tänka på när vi webboptimerar? Modul nummer 2 kommer att handla om objektorienterad CSS. Som ni säkerligen har stött på så finns det ju objektorienterad programmering. Och med objektorienterad CSS så tar vi in några sådana delar så att säga för att objektorientera stilmallarna. Modul nummer 3 handlar om mediaoptimering. Den media som man lägger på en webbsida, den kan man ju optimera. Säg att vi har en bild, en stor bild till exempel på webbsidan. Har vi sparat den i något dumt format eller i något bra format? Det finns massvis med olika grafikformat som vi kan använda oss av. Vi kan bestämma, vi får liksom lägga oss på en nivå där kvaliteten i bilden är good enough helt enkelt. Vi vill inte ha, för det mesta i alla fall, så vi vill inte ha fantastiskt bra bilder. En bra bild, den kanske klockar in på 35 megabyte och det kanske inte riktigt blir hållbart om någon mobiltelefon på en 2G-mast ska ladda ner den här bilden för att kika på en bakgrundsbild. Så vi vill optimera allt möjligt i den här kursen. Kanske speciellt bilder vill vi optimera. Det finns som sagt massa olika format på bilder och vi vill använda bra format på bilder och så vidare för att
optimera det hela. Så de tre första modulerna handlar väldigt mycket om att optimera saker och ting. När man har gjort de tre första modulerna så finns det då en examinationsuppgift nummer ett som vi gör ihop med detta. Mycket av optimeringsarbetet handlar ju om att testa, att ta sin bild, spara den med kvalitet 90, 80, 70, 60, 50, 40 och så vidare. Vilken kvalitet på bilden är acceptabel i sammanhanget? Om jag tar och sparar den här bilden som en JPEG eller som en PNG, ska det vara en 8-bitars PNG eller hur många bitar vill vi ha på bilden? Om jag använder WebM eller något annat modernt grafikformat, på vilket sätt kan vi då göra den här bilden så att den blir så liten som möjligt med den kvalitetsnivån som vi önskar? Det här kan man ju bara komma fram till genom att laborera och testa och testa och testa och testa. Så väldigt mycket av den här kursen kommer att gå ut på att ni gör någonting och så ser ni hur resultatet blir och så förminskar ni kvaliteten lite grann. Ser hur det blir, vad händer med filstorleken och så vidare. Ni kommer att testa hela tiden era bilder och annat media som ni optimerar i den här uppgiften. Ni kommer att testa och testa och testa. Och poängen är att vi jagar millisekunder. Det är det det hela går ut på. Vi vill ha så få millisekunders laddtid som bara är möjligt på en sida. Det finns som sagt verktyg för att kolla på laddtider och hur många millisekunder vi sparar på saker och ting. Det kommer att ge sig under kursens gång. Så de första tre modulerna är kopplade till examinationsuppgift 1. Och i den här examinationsuppgift 1 så handlar det väldigt mycket om att webboptimera sakerna vi har. Vi kommer att arbeta med, om ni kommer ihåg, Blast from the Past. Ni gjorde en examinationsuppgift i en kurs som hette webbutveckling med HTML och CSS. Kommer ni ihåg den examinationsuppgiften? Det är den som ni ska jobba med i den här kursen. Nu kanske det är som så att en del av er gjorde en bra optimerad sajt redan i den kursen, men det finns alltid mer att göra. Det finns alltid fler saker man kan göra. Så ni bygger vidare på den examinationsuppgiften som ni gjorde i webbutveckling med HTML och CSS och optimerar skiten ur den där uppgiften, för att vara helt ärlig. Det finns alltid saker man kan göra för att förbättra. Man kan alltid optimera lite till. Det är det som är det tråkiga med webboptimering. Det tar liksom aldrig slut. Det om del 1. Naturligtvis så på Canva-sidan så har vi all information man kan tänkas behöva om dessa inlämningsuppgifter också som ni ska göra. Del nummer 2 i den här kursen, den handlar om att inte optimera webbsidorna liksom rakt upp och ner, utan snarare optimera oss själva. Hur kan vi leverera webbsidor på ett bättre sätt? Hur kan vi göra processen med att tillverka sajter effektivare? För att göra det där, för att lära oss hur vi ska gå tillväga, så har vi då två moduler fixade och färdiga för er. Modul nummer 4 handlar om prekompilatorer och modul nummer 5 handlar om ramverk. När det handlar om prekompilatorer så kommer vi då vi kommer att väva in en del programmeringskoncept. Ni vet, i programmering så kan man ju använda variabler och man kan inkludera filer och sådana saker. Vi kommer att importera lite sån kunskap helt enkelt, och vi kallar det då för objektorienterad, eller förlåt, vi kallar det för prekompilatorer, ursäkta mig. Prekompilatorer finns i former som heter för det mesta LASS och SASS, höll jag på att säga fel direkt där. LESS och SASS är prekompilatorer, och det man kort och gott gör är att man installerar en prekompilator på sin dator och sen så tar jag och skriver
någonting som väldigt mycket ser ut som stilmall, vanlig CSS. Och sen så kör jag det här genom min prekompilator och den kommer att spotta ut en eller flera stycken CSS-filer till mig. Så det som vi stoppar in någonting i en prekompilator som är nästan CSS kan vi säga, väldigt likt CSS, för det mesta är det CSS. Vi stoppar in det i prekompilatorn och ut kommer det en vanlig CSS-fil. Vi kanske vill dela upp saker och ting. Vi kanske vill ha typsnittsstilmallsaker i en fil. Vi kanske vill ha layoutsaker i en fil. Vi kanske vill ha det och det och det och det och det i separata filer. Och sen så kastar vi in de här 7 filerna i preprocessorn, i prekompilatorn, och den kommer att spruta ut en stilmallsfil för det här. Vi kan använda variabler, vi kan nästla saker, vi kan göra massvis med kul grejer i en preprocessor. Och det kommer vi gå igenom hur man använder helt enkelt. Modul nummer 5, då pratar vi om HTML och CSS-ramverk som är då ett sätt att göra webbsidor på snabbare. Du laddar hem något färdigt paket med ramverk och så använder du det här ramverket för att göra din sida. Sidan som du gör kan vara exempelvis en kopia på webbutveckling med HTML och CSS-X-uppgiften, fast gjord då med ett ramverk istället. Du kommer då upptäcka att det går väldigt, väldigt fort att göra sidor om man använder ett ramverk. I kursen så går vi igenom några populära ramverk. Ni kan använda något av de ramverken som vi går igenom. Om ni tycker att de luktar illa allihop så kan ni använda något annat ramverk också. Det kommer liksom nya ramverk varje dag, så ni måste inte nödvändigtvis använda något av dem som vi går igenom. Det finns andra ramverk och sådär, så om ni vill kan ni använda det. Eller så kan ni använda något annat ni hört talas om. Så det är väl ungefär det som kursen handlar om. Det kommer att leda fram till examinationsuppgift 2 när ni då har använt ett ramverk för att göra en sida. Och den ska ju också såklart vara optimerad. All stilmall som är i examinationsuppgift 2 ska såklart vara utsprutad ur en preprocessor också. Allt om examinationsuppgift 2 finns, hör och häpna, under examinationsuppgift 2 på Canvas-sidan. Fast det anade jag att ni hade räknat ut för länge, länge sedan. Nu ska vi se här, vad har vi mer? Vi har handledning i kursen. Förut så har vi inte haft någon, vad ska man säga, face-to-face-handledning i kursen. Vi har bara kört via forumet, men det dök upp här lite idéer förra året att de gärna skulle vilja haft Zoom-handledningar. Så från och med i år så kör vi faktiskt Zoom-handledningar även på den här kursen. Tisdagar och torsdagar på förmiddagen, 11 eller något sånt där om jag inte minns helt fel, så har vi handledningar. Och sen så har vi även en kvällstid på tisdagen där om jag inte minns helt fel. Klockan 8 eller någonting sånt där var det. Allt vad det gäller sånt där finns såklart i, hör och öppna, schemat. Så kika i schemat, där finns alla tider som gäller för handledningar. Och i vanlig ordning så kör vi inte handledning alla man måste skriva upp sin fråga och sådär, utan vi kör mer klasshängsvarianten. Så kom in och tjata helt enkelt om webb eller något närliggande, så pratar vi helt enkelt om det. Så mer klasshängsvarianten än liksom handledning kör vi på den här. Så hoppas jag att det blir strålande. Och vi har dagstider och kvällstider, och alla tider finns i schemat. Så det är ingen bokning eller så, utan ni bara droppar in när ni känner för det. Kurslitteratur ska jag nämna också. Vi har ingen direkt kurslitteratur, precis som vi brukar ha. Vi brukar ha, i vanlig ordning, så gäller även på den här kursen, de filmerna vi kör och resurser på webben. Det finns alldeles för mycket resurser på webben som är bra för att vi ska sitta och spela in filmer om precis allting. Så
Det finns en del filmer, fem moduler som sagt finns ute, så det finns ju videofilmer som vi har gjort och det finns resurser på webben som ni använder er av. Så, jag tror jag fått med det mesta faktiskt. Summa summarum, det här är en kurs om att optimera sajter. Att få sajter att bli så effektiva det bara går. Dels processen med att ta fram en sida. Vi kommer att lära oss verktygen för att kunna göra en effektiv webbsida som är effektiv att ta fram. Och vi kommer att göra en webbsida som är optimerad att titta på. Där den laddar så fort som bara möjligt. Vi jagar millisekunder i den här kursen. Och det kan man bara göra genom att testa och sen ta en kaffe och sen testa. Så, mycket testning blir det. Glömde säga naturligtvis att ihop med examinationsuppgift 1 och 2 så vill vi ha in en rapport också, en analys där ni förklarar hur ni har tänkt och varför. Allt finns som sagt förklarat under respektive examinationsuppgift. Vi ska lära oss att vara smarta när vi gör webbsidor i den här kursen. Det är det den handlar om. Det är det som är totalfokuset på den här. Lära sig att vara smart när vi tar fram webbsidor. Patrik och jag tycker att det ska bli himla göj och ha den här kursen med er återigen. Och vi hoppas och tror att ni kommer att producera snorbra grejer. Ni har redan lagt ribban på ett bra sätt med tidigare kurser. Och vi tror inte att den här kursen kommer att bli något undantag. Så vi är rätt så säkra på, både jag och Patrik, att ni kommer att leverera optimerade, smarta webbplatser i den här kursen. Jag tackar ytterst, ytterst mycket för uppmärksamheten. Och ha det jättegott nu. Och nu börjar kursen och kör hårt. Så ses vi. Hej då!